3,0 qui, jusqu'à derrière, so O, puis f of x, elle est comme x, ça arrive f prime of x, exponent et der, et intelligent, ça arrive et, donc le serme, x au point de et, et. Yog yur, yag seyer helatid en fel der, d'aide inte f prime, etc. Den här blir et hela den där, så har vi bara et kvar. Ska vi titta på b? För det gick inte med b. Okej, nu är det rätt. Att säga den. Negativ 3. F av x är lika med negativ 3. De som har inte tittat på mina. Den här betyder att vi har f av x är lika med 3. Multiplicerar med x upp till 0 egentligen. Den där. Därför den här är 1 också. Så 3 är negativ till och med. Så om jag tar f prim x där nu då, så har jag negativ 3 multiplicerar med 0 egentligen, multiplicerar med x upp till 0, så 3 med 1. Men jag har 0 som multiplikant, så det blir 0. Det är ingen betydelse vad som finns bredvid den. Det är hela tiden 0. Oj, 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 oj. Och nu är den på gång. 23. Då är på gång mina kollegor där. F av x. Välika med 7, så drar med x. Så har vi f prim x. Det blir. Den här är 0. Så drar med den här blir 1. Kom ihåg att jag har gjort det i A. Så blir det negativ 1. Därför det. Säger det nu då. Har jag f av x. Plötsligt. Har jag 3x upp till 2. Så där är med 2x. Och där är med 6. Så har jag f prim x. Så har jag 3. Multiplicerar med 2x upp till 2. Så där är med 1. Så där är med 2. Så där är med 1. X upp till 1. Så där är med 1. Och den här behöver vi inte ens göra. Den blir 0 då. Så har vi 6x, så tar jag med 2. Den här blir 1 allihopa där. Så det är bara 2 kvar.